Osteoporos, eller benskörhet, det är ett tillstånd där hela skelettet successivt försvagas. Hållfastheten försämras. Och därför kan man bryta sig efter endast ett lättare trauma eller våld. Till exempel vid fall i samma plan eller om man bär tunga kassar eller något sånt. Man brukar kalla osteoporos en dold folksjukdom för att man inte får några symptom förrän man bryter sig. Så det är ju en fraktur. Och man kan också bli krum i ryggen och sjunka ihop. Men det är liksom efter flera frakturer. Men det vanliga är att osteoporos i sig inte känns. Förutom östrogenbrist och ärftliga faktorer så kan osteoporos orsakas av en rad olika tillstånd och sjukdomar. Ja, som med många andra sjukdomar så är det ju bra med fysisk aktivitet. Man ska tänka på att äta allsidig kost, näringsriktigt. Få i sig kalk och D-vitamin och se till att man får behandling. Det vi måste göra är ju att se skelettet som ett av våra organ som vi också tar hand om och behandlar när det behövs.